Johan heter jag. Vi håller på med videor om Student Matrix, som alltså är verktyg för att hantera elevmatriser, bedömningsmatriser eller så med hjälp av Google Drive. I den här videon så tänkte jag inte visa så mycket om matriser utan faktiskt om dokument, textdokument istället. För jag tänkte visa hur man kan använda Student Matrix för att skapa feedbackdokument där man skriver saker till eleverna eller om eleverna eller så. Det är en grej jag tycker är användbar att ha i min undervisning. Jag kan liksom säga till eleverna vad jag tycker att de behöver träna mer på, hur de ligger till betygsmässigt eller andra saker. Liksom ha kommunikation där och ha den sparad, vilket man inte riktigt får på samma vis med mail man skickar till eleverna. Det är bra för att liksom skicka ut länkar och lite sådana saker, men jag sparar eller samlar gärna feedbacken i det här feedbackdokumentet. Och det går till på det här viset, att ha feedbackdokument. Här har jag mitt masterdokument. Och jag går in här Student Matrix settings. Så ska jag aktivera att använda dokument också. Bum, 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 bum. Då kommer jag till fliken dokument. Och här, översta raden, also create student documents. Den kryssar jag för. Och sen tänker jag kryssa för en sak till. Also add student view permission to document. Så att eleverna har chans att se det här dokumentet. Det är inte så dumt. Det går, eller, möjligheten att ge behörighet till de här feedbackdokumenten är tyvärr ganska begränsad i Google-skripten som de ser ut nu. Så de här två rutorna går inte att använda. Men så kan det vara. Så, spara. Klart. Sen för att lägga till Google, eller vad heter det, feedbackdokument, så tar jag i menyn här igen och kör Create Student Sheets. Tar den och betar igenom eleverna och lägger till länkar här för de olika dokumenten. Får vi upp felmeddelanden, de säger att de kan inte använda de här e-postadresserna för att sätta behörigheter, och det är ganska naturligt, det är inga bättre e-postadresser och de är inte kopplade till Google-konto, så det går inte riktigt att använda. Men nu har det blivit 6 dokument här, och går jag till min katalog för demon här, så ser jag att det har dykt upp feedback-dokument för alla dem. Jag kan följa länkarna hit, gå till elev Johan och skriva feedback. Hej Johan, så här, först så skriver jag kanske kommentarer efter prov vecka 20. Det verkar fungera bra med problemlösningen och det märks att du har koll på, ja nu gick det lite väl fort här, datorn hängde inte med. Okej, men här kan jag skriva feedback till eleven, vad den behöver träna på eller tankar jag har, liksom, tänk på att skriva ut vad olika variabler använder, betyder och sådär, nu använder jag. Det dokumentet, precis som, var är jag nu? Här. Precis som matrisen så har eleven tillgång till det här under förutsättning att eleven har ett Gmail-konto här för e-postadressen. Så eleven kan följa vad som händer där också. Du kan lägga in länk till feedback-dokumentet i mail du skickar ut. Precis som med annan data du har i kolumnerna här. Och på det viset. Så funkar det. Inte mycket krångligare än så. Om du tycker att det är dumt att starta med ett blankt dokument som det här är då. Så kan man göra en annan grej. Lämna den här sidan. Eller du gör så här först. Vi laddar om den här. Du kan skapa ett dokument, vilket du vill, Google-dokument, och sen kan du ta och kopiera ID-numret eller ID-nyckeln för det dokumentet. Det finns i URL:en här. Om vi kollar här uppe så står det /document/d/ och sen kommer en lång harang med grejer. Det här är ID:t för dokumentet. Om du kopierar den så kan du gå in och ändra settings för din matris, för masterdokumentet. Under dokument här så kan du klistra in en ny nyckel för documents, eller för feedbackdokument. Så kommer vad som än står i det här dokumentet som du skapade användas som mall. Och nu är det här ett feedbackdokument till en specifik elev, så det är inte så lyckat. Men om du startar ett nytt dokument och liksom skriver
feedback för matte E med Johan Falk. Ny data eller nya kommentarer läggs till överst i dokumentet. Så kan det vara en bra mall att starta för. Slipper man skriva samma sak överst i varje dokument man börjar. Så, det var det. Hoppas att du tyckte det här var kul. De sista videorna jag har att spela in handlar om Khan Academy. Där har inte så mycket saker hänt, så att du kan kolla på de gamla videorna som inte gäller för Student Matrix 2 om du vill. Men det kommer säkert videor för det också. Vi ses i dem. Hej då!